Då har vi en dovhjortsstek här på skärbrädan. Eller en köttklump. Så här ser de ut i butik när man köper dem. Och så här ser det ut i många jägares frysboxar också. Som den ser ut just nu så går det alldeles utmärkt att stoppa in den i ugnen som en stek. Salt och peppar på. Bryn den, olja och smör. In med en stektermometer. Sätt ugnen på 125 grader ungefär. Vill du att den ska vara rosa, ta ut den. 52 grader kärntemperatur. Låt den vila på bänken i en kvart 20 minuter. Vill du ha den lite mer välstekt, låt den bli 56-58 grader kärntemperatur. Ta ut den och låt den vila. Nu tänkte jag visa vad man kan göra med steken om man styckar den anatomiskt. Det vill säga ta ut muskeldel för muskeldel och tillaga dem var och en för sig. Då går det till så att man vänder det på steken, enklast så. Och sen så klämmer man av den det här lilla fina nätet. Sådär. Och då får man upp steken som från början såg ut sådär. Får man upp den. Den innehåller olika muskeldelar. Här ute har vi rullen. Här sitter ytterlåret. Och här har vi fransyska. Var en av de här bitarna går att tillaga för sig på lite olika sätt. Vad man ska göra först och främst är att ta loss delarna. Och putsa dem så att de är snygga och fina. Börja med fransyskan och rullen. Sen putsar vi till ytterlåret. Sådär, då är köttbitarna eller musklerna färdigputsade och klara för stekpannan. Vi har ytterlåret här, rullen och fransyskan. Så, då har vi våran dovhjortsstek som vi har tagit isär. Vi har fransyskan, ytterlåret och rullen. Nu har jag saltat och pepprat, stekt var och en för sig i olja och smör. Och sen har jag haft fransyskan i ugnen, precis som om man tillagar en stek. Ugnen har stått på 125 grader, hade en kärntemperatur på 54 när jag tog ut det ur ugnen. Sen har jag fått vila i en kvart 20 minuter ungefär. Jag har ytterlåret. Ser ut så där. Och det har varit i ugnen på 125 grader i en 10 minuter, en kvart ungefär. I kärntemperaturen är något lägre, 48-50 grader. Och sen har vi rullen som jag har stekt i stekpannan. Pannan där. Stekt i stekpannan och bara puffat, som det heter i ugnen. Den har varit inne i ugnen en kort stund, bara för att jämna ut värmen i den. Och då blir det så här. Här har vi då fransyskan. När man skivar ytterlåret så ska man ha lite koll på vilket håll köttfibrerna går, så man skivar åt rätt håll. Det är lite lätt på sniskan så här. Där har vi ytterlåret som är rosa stekt och där har vi rullen. Tre stycken köttbitar stekta var och en sinsemellan till ett perfekt resultat.